Ole, där blev du karma. Där fick du karma, Ola. Sorry, men I can. Alltså, jag hatar detta! Helt ärligt! Det är för att ni är så jävla fega. Ni är tråkiga. Oh, jag lägger tillbaka på mig. Ja, men herregud, han fixar ju... Han fixar ju settings. Sorry, jag hörde faktiskt inte. Jag bara hörde att din mick ramlade av. Alltså, åh, oh, vad? Färg jag här? Jag kunde inte tagga honom. Fan, det är så jävla bra. Ja, jag vet. Herregud. Insane. Insane. Alltså, Erik, du är så jävla dumt. Kommer du in i fighten? Alltså, det är så tråkigt! Så kommer du! Det är så jävla tråkigt! Nu åker du i micken här också. Killa. Så kommer färre in i fighten som aldrig förr. Alltså, jag hatar detta! Jag slaktar ju fan! Jag hade 4 kills och ni hade 12. Jag har typ redan kommit i kamp. Oops, what? Okay. Oh! Jag hade på riktigt ett hopp.
slår. Ja, bra Ola. Erik, du kan inte gnälla. Du hade 20 HP. Jo. Vi kör. Ferry säger man får inte döda mig och freaken. Och så säger han man får inte döda mig. Nu kör. Alltså Olle, du är ju helt... Erik, du är ju helt otrolig. Hur mycket kills det var inte det där? Alltså Erik, du är ju helt... Det här är ju helt otroligt, Olle. Du är så jävla tråkig! Alla pola, det är bara så där. Bra gubbe. Du säger inte att vi skulle gå alla på dig. Det var fan du som började skjuta på mig. Sorry, men så var det tyvärr. Kul! Vi kittar ju på Erik helt alls. Vi ska gå nu och bygga en mappa. Ja, där tror jag det var 200 på mig. Det går igenom dig. Alltså Ola 20 HP. Ola 20 HP. Det är helt otroligt. Jag taggar han 180. Och så kommer han och så dödar han mig. Och så dödar Erik. Och så han 100. Alltså det är helt otroligt. Det är fan inte kul längre. Alltså Ola, du är hacks! Du är hacks! Ola hacks! Det är helt otroligt! Alla på han! Ola är en jävla port nu inte. Alltså! Du sa för 3 sekunder sedan att vi skulle lämna, då gör vi det. Yes, vi har 60 subs på kanalen, det är ju fan helt... Ja. Alltså Olle, nu kommenterar en jävel. Hahaha, jävla Fortnite-tunt. Jo, jag kommenterar så här. Kung, vad tycker du om min nya profilbild? Bytte den igår. Ja, så jag har ju bytt profilbild.
Det var den som kommenterade sig. Använd inte Fortnite, den suger. Haha, Fortnite tunt. Scores nya video. Scores nya video. Jävla, alltså, så jävla schysst. Det var ju fan inte ens han jag frågade. Nej, jag tror det där borde vara det. Jag ska bara skriva. Oj, jag försökte härma dig. Ska jag skriva? Ska jag skriva så här? Oj, jag försökte härma ditt utseende. Jävla ägd alltså. Jag tar mitten, du tar du får plan. Defender. Jag tar det här huset. Hela kungen. Jävla skit, man bara frågar så här. Det är ju fan inte ens dom jag frågar. Jag bara, ej, vad tycker du om man är på Fibbe? Där är den suger, använd inte Fortnite. Fortnite-hunt. Så jävla shit-on! Shit-on. Shit-on, man. Brola, shaka. Jag drar till hans teamet. Som är långt på. Nej men skit i. Han är sämst och fan landar sådär långt på. Ni kan väl ta bil om ni vill. Ja, han har tär. Han har shotgun. Nej, det är inte bra. Inte nu. Men fråga Agnes om hon vill köra. Skit i han. Erik, kom då. Vadå? Men jag hade inte heller fullt. Men ta inte den, den är mer spräckt.
hoppa bak och inte så där. Nu sa det där faktiskt lite för sent. Min lama. Nej, jag kommer att shaka efter att jag tagit min lama. En är taggad för 55 vid. En och. Shaker. Det går fan här uppe. Han kan shaker. Vi tar sen. Chilla. Ja, det är folk här. Det är faktiskt inte jättedåligt. Eller, de är inte bättre än oss. Men. Ja, men jag sa, de är inte jättedåliga. Det sa att han sa. Han är jättelång. Han är ett uppe. Bra för dig. 4. Alla 4. Nej. Hej, Erik. Men skit i han. Kom! Jo, jag fick. Ja, men jag hade redan 100 så. Eller 90. Nej. Jag tänkte bara på Mats. Fast det är lugnt, jag fick en lama. En vit. Bakom oss. Bakom oss. Ja, jag ser dem. Stormen tar ett. Jag chillade på en grav så han måste vara låg. Eller så healar han. Jag håller en grav, boys. Jag får lite healing så jag är rätt låg. Han är här. Hörrni, där är vid mig. Aj, Fer, vad gör du? Men sluta! Men sluta!
då. Jag är kung. Kom igen, Santa. Kom igen. Han ser ut att tyst. Ola dog. Santa Ola dog. Ja, men han är ju och käkar. Santa Ola dog. Men tyst. Fan, jag har ingen mat. Jag tar. Erik tar bollen du också. Boll. Nej, det är lugnt. Det är folk jag framför, ja. Vi skiter nog i fight nu, jag vill inte bli. Nej, men ta sand. Jag skulle säga det lätt tvärtom. Det här räddar mig. Alltså jag hatar detta! Erik lämnar, det är inte värt. Jag orkar inte späcka. Vadå? Jag ska bjuda in dig. Hitler. Grattis Hitler. Grattis Hitler. Yeah. Jävla kungkort. Skogen då, vad ska man få? Nu ska jag bara byta kombo. Got a connection. Erik, vi slaktar det alltså. Det här blir min sista matchen, sen drar jag, orkar inte mer. Hitler. Grattis Hitler. Grattis Hitler. Yeah. Ja,
men hallå. Jag är faktiskt kille. Och alla killar har olika röster. Nej, Erik, pleasant. Jag kör pleasant. Jag ska sitta på alla. Jag spelar in.